När du visar din presentation med projektor kan det finnas möjlighet att använda föredragshållarvyn och här finns en mängd fiffiga funktioner. Här ser du den bild dina åhörare tittar på och här ser du nästa bild. Och du kan byta bild genom att klicka eller helt enkelt genom att trycka på tangentbordet. Om dina bilder innehåller animeringar så ser du här uppe vilken som är nästa animering som kommer. Här visas de anteckningar som du har skrivit under bilderna inne i PowerPoint. Och om det är väldigt mycket anteckningar så kan du välja att göra den rutan större. Här uppe ser du hur lång tid som har gått sedan du öppnade din presentation. Och här ser du vad klockan är just nu. Här nere kan du välja antingen laserpekare om du vill peka på saker i bilden. Eller en penna om du vill rita eller markera eller ringa in någonting. Och för att avaktivera den så klickar du igen och tar bort penna. Här finns en väldigt smidig funktion om du vill kunna hoppa lite hur som helst i din presentation. Om du klickar här så ser du alla bilder och du kan helt enkelt klicka på en annan bild för att komma direkt till den. Dina åhörare kommer inte att se när du går in och letar efter bilder, utan de kommer att se den bild du befann dig på och sen den nya bild du väljer. Om du vill släcka bilden en liten stund så kan du klicka här. Och så klickar du igen för att tända den. Och det går också bra att trycka på bokstaven B på tangentbordet. Och här finns ett förstoringsglas om du tillfälligt vill zooma in på någonting i din presentation. Och sen klickar du bort förstoringsglaset för att zooma ut igen. Det finns två saker som kan ställa till problem för dig när du visar med projektor. Och jag ska avsluta med att visa hur du undviker de problemen. Den ena saken som kan ställa till med en del problem, det är om du har länkar i din presentation. För om du klickar på en länk så kommer den att visas på din skärm och inte på den skärmen som åhörarna ser. Det enklaste sättet tycker jag att undvika detta, det är att gå upp på visningsinställningar och välja duplicera bildspel. På så vis får du på din skärm exakt samma som åhörarna ser. Och då kan du lugnt klicka på länken och du vet att dina åhörare ser exakt samma sak. När du sedan går tillbaka till din presentation, vilket du kan göra med tab, så kan du växla tillbaka till föredragshållarvyn här nere. Den andra saken som kan vara ett problem det är ifall du har ljud i din presentation. Det finns ju ingenstans här att ställa in volymen. Det du gör i så fall är att du går upp och väljer visa aktivitetsfältet. Och då får du allra längst ner här upp en liten högtalarsymbol och den kan du klicka på för att ändra volymen. Till sist måste jag nämna en sak som jag tycker är så fantastiskt rolig. Och det är att PowerPoint håller på att bygga in stöd för att få presentationen textad samtidigt som man håller den. Än så länge finns tyvärr inte svenska som språk som PowerPoint förstår. Men det kommer att komma. Det är jag ganska säker på. Och du slår på den här textningen genom att klicka här nere. And then, if you speak, PowerPoint will understand what you're saying and put subtitles in your presentation.